God morgon! Idag bor vi på Lundegården camping och stugby, men vi har ändå tagit oss tillbaka hit till Klinta där vi bodde igår. För idag går startskottet av Klintaloppet. Som ni ser är det massor av barn som har samlats här för att springa till sig en vinst. Vad har du gjort tidigare idag för att ladda upp riktigt bra? Jag har stretchat lite och joggat lite så här. Tror du på vinst? Ja, inte riktigt. Jag kanske kommer rätt så långt fram. Är det någon som tror att de kommer vinna? Ja! Du tror att du kommer vinna? Ja. Hur snabbt kommer du springa då? I början springer jag långsamt och sen springer jag snabbt. Hade du ledningen hela tiden? Ja. Jag känner att jag badrar på hela tiden. Hur känns det i kroppen då? Ja, det tar lite låren men jag brukar springa längre. Så det är långt. Ja, men det syntes, du hade studs i benen när du kom in. Stort grattis! Men det var en rivstart här. Alla barnen på Klintacampingen har fått en riktigt fräsch start på dagen. Vi tänkte också se vad som finns att göra här utanför campingområdet och åka på en liten utflykt. Vi får se var vi hamnar. Det bidde hit till Ormöga Kamel Ranch. För bara 50 kronor så ska man få rida kamel. Det är ett kap. Men hur är det att ha kameler som husdjur? Ja, det är inte så himla underligt egentligen. De är ju tamdjur sedan tusentals år. Det är bara att vi inte har haft just kameler så mycket i Sverige förut. Men annars, de är väldigt, de är intelligenta, de är lugna. Goa djur helt enkelt. Kompisar. Vad har den här tjejen för karaktärsdrag då? Ja... Vad ska man säga om det då? Hon är väldigt tillgiven. Så om du ser! Vill mysa lite med husse också. Oj. Jo, det är bara att hon väger 800 kilo. Så vi är inte riktigt jämspeta storleksmässigt. Men nu Maria, nu måste vi lära oss. Då. Vi kan ju inte klättra upp där. Va? Det är lite för högt. Ja. Ja, och vi har ingen stege med oss. Så nu måste vi sätta kamelen ner. Då tar vi i slipsen där. Mm. Och sen för vi handen rakt ner och säger hush, hush. Ja. Det här är en sommarpärla som verkligen bör testas. Sådär, då lämnar vi Bengt, kamelerna, jätterna, marsvinen och kaninerna och åker till en djurfri plats. Vem är det som firas? Vi har fyllt 65-75 år. Vi säger att det är vi som firar. Jag vet inte vad ni har fyllt, men hon fyllde förrgår. Mm. Grattis! Tackar! Och jag fyllde som midsommar. Mm. Hur firades födelsedagen då? Firar jag här, mitt emot. Mm. Det var jättetrevligt med barn och barnbarn och kusiner. Och... Mm. Det var blandat. Och väldigt roligt. Jag fick vara med. Ja. Men och firandet fortsätter så här, ni har 3 dagars firande? Eller? Ja, det kan man säga nästan. Det här är... Ska fira till jag fyller. Har man semester firar man varje dag. Ja. Är man pensionär firar man hela året. Framme på Lundegårds camping. Efter en dag med kamelridning, klintalopp och födelsedagskalas har vi nu kommit fram till vår stuga som vi ska relaxa i. Vi
Vi ses imorgon i Karlskrona. Ha det gott! Sveriges mest älskade korv och hamburgerbröd kommer från korvbrödsbagaren. Bjusner, unna dig lyxen att inte kompromissa.